Hej Per och hej Adam. Tja. Hej. Ni ska med till Stockholm den 21 september när vi på Handelskammaren kör ett Värmlandshäng. När ni inte är i Stockholm, var hittar man er då? Ja, vi sitter ju här i Hagfors eller i Karlstad. Mm. Med vilket företag? Uddeholm. Uddeholm. Och vad är det ni gör på Uddeholm? Vi tillverkar verktygstål för industriverktyg. Så allt som har en form som tillverkas i industriell skala kan vi vara inblandade i. Mm. Förutom att det ska vara ett skönt häng, en trevlig träff, så hoppas vi kanske kunna locka någon att flytta till, Värmland. Du är ju själv en hemvändare, Adam. Mm. Bott i Stockholm och i Belgien. Mm. Vad var det som lockade dig tillbaka hit? Det var karriären och möjligheten att jobba på Uddeholm. Och det paketet de presenterar på som är bra. Mm. Och var i rätt riktning som jag ville jobba med. Vad tror du lockar med Uddeholm som arbetsgivare? Vi är ju världsledande i det vi gör. Vi är den som leder utvecklingen inom det här fältet. Vi är ett internationellt företag. Vi jobbar i 90 länder ungefär och vi behöver absolut spetskompetens i väldigt mycket av det vi gör för att driva utvecklingen framåt. Mm. För den som inte... Liksom, det kanske inte säger så mycket när man säger verktygsstål. Förklara, vad är det ni gör? Vilka jobbar ni åt? Vi jobbar ju åt bilindustrin, elektronikindustrin, förpackningsindustrin. Egentligen allting som har en form som tillverkas industriellt. Från solglasögon till PET-förpackningar till mobiltelefoner och bilar. Mm. Du har ju fått dispens, det här är ett Värmlandshäng. Du är smålänning. Vad gillar du med Värmland? Värmland påminner väl en hel del om Småland faktiskt. Det är mycket skog och sådär. Och folk är ganska trevliga. Det är avslappnad attityd och prestigelöshet. Och på ett företag som Uddeholm tycker jag verkligen präglas av prestigelöshet och sen viljan att komma framåt. Mm. Så det är tilltalat. Då hoppas jag att det blir ganska trevligt när vi kommer till Stockholm den 1 september. Det blir mycket trevligt. Ja, det hoppas jag med. Tack så länge. Tack.